Tack så mycket. Jag inser ju redan nu att ni är så uppvärmda så att det här med att prata om säkerhet behövs ju inte längre, eller hur? Nu kan ni det här och kommer aldrig att göra om de misstagen som ni gör nästan varje dag. Blåst eller bärgad på nätet, så vad kan en stackars användare göra? Jag tycker att det är lite synd att vi pratar så mycket ändå. Jag menar, nu säger Jenny så här, ja, användarna ska man ju inte klandra. Men hon säger ju samtidigt, ja, det är användarnas fel. Det är de som gör fel, eller hur? Det är de som inte kan det här. Och jag ska försöka ge en snabb bild av vart vi är på väg när det gäller digitaliseringen. Vad det för med sig av hot och vad som krävs för att uppnå en bättre säkerhet. Och det första vi kan konstatera, vi pratar ju nu om internetstiftelsen. Men internet är på väg att försvinna. Kom ihåg vad ni hörde där först. Men alltså, det är inte så att internet kommer att försvinna. Men vi pratar ju inte längre om internet. Vi pratar inte om att vi online eller går online. Vi tänker inte ens på att vi faktiskt är online hela tiden. Våra apparater pratar med omvärlden hela tiden. Säger hej, här är jag. Jag kan prata vad som helst. Blåtand, wifi, vad ni vill. Här är jag. Här är min platsinformation. Det här är min användare. Det här är min MAC-adress. Och det är ett jäkla chattrande kan jag tala om. Och det här det tänker vi inte på. Det är lätt att bli lurad på nätet. Det är det andra vi ska komma ihåg. Bedragarna vet. Och du vet. Och ändå händer det. Och det beror mycket på att det är mänskligt att koppla ihop sig med andra. Och det är mänskligt. Och det finns jättemånga fördelar. Vi skulle ju inte vilja göra på något annat sätt, eller hur? Det är faktiskt lite magiskt det här. Att man kan koppla upp sig när som helst, hur som helst, till vem som helst och vad som helst. Det är till och med lite vanebildande. Jag gissar att några av er nu sitter ändå och tar den här lilla extra kollen på Twitter och ser om det har hänt någonting sedan de förra 30 sekunderna när jag tittar. Och den här magin som nya prylar erbjuder, den är för stark för att vi människor ska våga ifrågasätta och kunna motstå. För alla andra gör ju. Varför ska jag vara annorlunda? Det är någonting vi hatar, så är det att vara annorlunda. Vi vill ju vara som alla andra. Och om vi tittar på det som också håller på att hända nu med alla prylar som vi kopplar upp. Vattenkokare, brödrostar, spisar och kylskåp och kvastar. Väldigt få av de här sakerna har kanske egentligen något större behov att vara uppkopplat. Men inom en väldigt, väldigt nära framtid så kommer vi inte ha något val. De kommer att vara det vare sig vi vill eller inte. Och är det så att någonting drivs med el så kan det ges fanken på att det är uppkopplat. Och det här leder ju i sig till risker. Men det är fortfarande inte tillräckligt för att vi ska avstå. All säkerhet utgår från risk. Och vi bedömer risk utifrån erfarenhet, ålder, kultur, kön, religion, vad som helst. Det finns ingen perfekt säkerhet heller, förstås. Den perfekta säkerheten skulle innebära att vi inte ens skulle ha tandtråd i den här världen. För vi skulle inte våga testa. Samtidigt finns det heller ingen perfekt lösning. Så allt vi gör i livet har någon typ av risk. Och det är en stark grund för att tänka säkerhet, naturligtvis. Men det innebär att vi måste förstå grunderna. Vad är vi beredda att utsätta oss för? Och när kan vi kalkulera med? Ja, men vi är beredda att betala ett visst pris och ta den här risken. Och risk och hot och sårbarheter, allt det här hänger ihop på något sätt. Och risken är direkt relaterad till nivån av hot och sårbarheter. Det är bara det att just nu så är det så himla svårt att veta. Vad är hotet och var har jag mina sårbarheter? Jag menar, Jenny var ju väldigt mycket inne på det här. Det som vi har här emellan är ju ganska sårbart. Vi har inte någon switch för att slå på den här mentala brandväggen som säger don't go there, det är dumt. Klicka inte, det kan bli fel. Och hoten idag, det här är ju liksom en karta över olika typer av angrepp som kommer var som helst ifrån, överallt ifrån. Och det är appar, och det är den öppna webben, det är dark web, det är ja, you name it. Kontakter som vi inte visste att vi ville ha eller inte visste att vi hade. Sajter som vi besöker, det är en realitet. Och allt det här lämnar ju oss alla utan en heltäckande bild av vad vi har hoten. 2018 var fullt av cybersäkerhetskatastrofer. Det är bara allt från liksom avslöjandet av säkerhetsbrister i miljoner installerade såna här apparater. Mikrochip, det var hur många modeller? 116 olika routrar infekterades av en ovanligt välskriven skadlig kod.
upprörande, eller hur? Men det mest upprörande av det här är inte att det bygger på en 5 år gammal bugg. Det mest upprörande är att det har funnits en patch i 2 år. Och fortfarande rider hackarna på den sårbarheten som man, om man hade varit lite om sig kring, så hade lagat. Hur många här har uppdaterat sin routerprogramvara de senaste 3 månaderna? Se, några. Bra. Ni andra också. Gjort. Ta reda på hur man fixar. Det är fel håll. Så ska det inte vara. Så där ska det vara. Vi kommer ju se mer megaläckor och ransomware-attacker under 2019. Det här är också någon sån här, jag älskar att kolla på såna här live cyber threat maps, för det ger en någon sorts bild av att det händer saker hela tiden. Och det gör det ju faktiskt. Var det 39 sekund så blev någon hackad. 2,876,774 attacker den här dagen som var någon gång i förra veckan. Om jag vill, det finns inget datum där. Hur som. Det är rätt många. Och det här var ju också någonting Jenny sa. Nu har jag tagit av honom hooden, för vi har passerat det faktiskt. Men det här var ju en realitet för 20 år sedan. Det var unga killar, oftast teknikintresserade, som ville visa att de kunde. Som ville göra en poäng, eller som kunde bara proof of concept, nyfikna, dumdristiga, samma människor, apropå risk, som under dinosauriernas tid skulle ta en pinne och peta ögat på en T-rex bara för att se vad som hände. De människorna är ju väldigt svåra att rädda. De kommer att ta risker och de kommer att göra saker, vare sig du vill eller inte. Men det handlar inte längre om nyfikna, teknikkunniga tonåringar. Man kan också tänka sig mindre traditionellt hackande som nationalstater. Statsstödda attacker ökar i omfattning, och vi pratar om Iran, Kina och Ryssland. Det är både Försvarsmakten, FRA och Säpo överens om. Det är där hoten kommer ifrån. Iran letar dissidenter, Kina letar industrihemligheter och Ryssland gör allt. Det är ungefär så. Men det här är lite mer oväntat hackande. Jenny var ju en av dem. Det här är en bild som ska illustrera någonting som hände på DEFCON för några år sedan. 2016. Det var en kvinna som tog över en journalists mejlkonto på mindre än 2 minuter. Och till sin hjälp hade hon bara en telefon och en inspelning av en skrikande bebis. Titta gärna på den så förstår ni hur lätt det kan bli. Eller bara att bli stressad, lite pressad, lite jag vill hjälpa till. För det är någonting som kundtjänster gör. Hjälper till. De vill ju inte sitta där och vara omöjliga. Nej, men det tänker jag inte svara på. Jag vet inte vad du är för en. Och vad du vill. Och du kanske vill att jag ska avslöja någonting som jag inte borde. En sån kundtjänst kommer inte bli populär. Och det företaget kommer tappa lite kunder. Och den globala kostnaden, det hade Jenny bilder på också. 2018 uppskattade man det till $600 miljarder. Ungefär 0,8% av den globala bruttonationalprodukten. Bara för att få, alltså jag har ju ingen uppfattning om, jag skulle börja fylla det här rummet, tänker jag. Beror på kanske på valören på sedlarna, men hur som. Globala BNP. McAfee och amerikanska tankesmedjan Center of Strategic and International Studies sa det. Och det ökar snabbt, så det är kanske det som är den mer oroande delen. Inte bara hur mycket det är just nu, men 2014 när man hade gjort samma, då var det bara $450 miljarder. Så det är rätt så mycket pengar vi pratar om här. Och varför det? Jo, därför att det är lönsamt. Det är fruktansvärt lönsamt. Tänk dig själv, vilken affärsidé. Du har erbjudanden som ingen kan motstå. Du skickar ut ransomware, kryptera eller kidnappar information och ber om en lösensumma. Det kan ingen tacka nej till. Det är små investeringar, för oftast använder man någon annan system och utrustning för att göra de här hacken. Det är extremt liten chans att åka dit. Och det är skattefritt. Fatta, det är ju därför de har kundtjänst på flera språk som hjälper er att fixa bitcoin och såna här saker. Annars så skulle de ju inte kunna fungera lika bra. Och genom att manipulera användare så kan man utnyttja individer som jag sa, naturliga vilja att hjälpa till och att lita på andra hellre än att utnyttja tekniska sårbarheter. Det är mycket lättare att hacka människor. Men man måste till sist ändå ha något syfte med det, att ta sig in i systemen. Och det 99% av hoten kräver en mänsklig interaktion för att det ska fungera. Till exempel aktivera ett makro, öppna en fil, klicka på en länk eller vad det nu är för någonting. Och det här betyder att
social engineering eller social manipulation spelar en avgörande roll i framgångsrika attacker. Och det leder i sin tur inte till att vi människor ständigt ska gå omkring och undra, törs jag klicka på den här länken, törs jag öppna den här filen, utan att leverantörerna måste bli mycket, mycket bättre på att hjälpa oss att urskilja vad som är vad i det här. Vi måste ha verktyg som blir bättre på att stoppa den här typen av beteenden. Jag vet inte hur många av er som kommer ihåg det. Ett tag så löpte ju e-postleverantörerna, utan att nämna några namn, amok. Och plötsligt så gick allting att autoexekvera och det öppnades automatiskt. Allt för att få den här användarupplevelsen. Det ska ju vara så lätt som möjligt, eller hur? Sen att de öppnade filer med skadlig kod eller började exekvera saker i bakgrunden utan att vi visste om det. Det hade man inte tänkt på. Och man visar oss mindre och mindre mejlen. Jag är en sån här relik, jag är en dinosaurie. Jag har fortfarande plain text i min mejl, för jag hatar HTML-mejl. Massa loggor som jag inte ser vad som det ligger bakom. En massa blink och lys som jag inte vet vad det vill. Och klicka här-knappar som jag inte vet vart de egentligen leder. Har man plain text, det är fult som bara den, men det funkar. Jag ser vad det gör. Och sen har det blivit värre, vi pratar nätfiske. Och ni som har varit på något AI-spår kanske under någon gång i ett annat liv, ett annat universum, vet ju det att AI är fantastiskt, går att använda till otroligt mycket saker. Det senaste nu är att alla phishing-mail blir bättre och bättre. Varför det? Jo, man använder AI för att utveckla formuleringarna, utseendet. Man bygger på kunskap som man redan har byggt upp. Man tar fram skadlig kod med hjälp av AI. Det finns ju otroligt mycket skadlig kod som man kan sammanställa och göra den här riktigt, riktigt pricksäkra, nischade kodsnutten som gör det angriparen vill. Och sen har vi smishing. Det kommer in länkar via sms. Nu har de ju tröttnat, jag ska inte säga att de har tröttnat på mejl, men vi har blivit bättre på att filtrera mejl. Så vi ser ju inte så många av de här nätfiskeförsöken trots allt. Då skickar man sms. Eller så ringer man upp. Så vi är väldigt utsatta från alla håll och kanter. Ofta görs det här i kombination dessutom. Att man först ringer upp och sen så ska man göra någonting annat och sen blir det någonting tredje och sen har man rökt. Så vart är vi på väg? Prylar. Jag var inne på det här. Fordon, byggnader, cyklar, brödrostar, grillar, en ugn kanske det är. Allting kommer att ha inbäddad elektronik, mjukvara, sensorer, nätverksanslutningar som samlar in data, byter data. IoT är en del av vår dagliga liv redan idag, vare sig vi vill det eller inte. Alltså IoT står för Internet of Things och S-I det står för säkerhet. Det kan man ju komma ihåg. De här sakerna som vi faktiskt kopplar upp idag, de har ett väldigt, väldigt litet uns av säkerhet i sig, om ens något alls. Därför att det är billiga komponenter, det är väldigt korta ledtider, time to market är väldigt viktigt, det är små marginaler. Då ryms inte säkerhet i den här ekvationen, för vi är inte beredda att betala för säkerhet. Och anslutningen av alla de här inbäddade enheterna, inklusive den smarta, i och för sig de flesta av dem väldigt dumma, de förväntas visa oss framtiden till vårt bekvämare liv, vårt smartare hem, smartare städer. Varför inte en smartare värld? Och saken är ju den att de som ligger bakom det här och som vill göra vårt liv så himla enkelt och lätt, de har en enda idé kring varför. De vill tjäna pengar, förstås. Så mycket pengar som det bara går att tjäna på de här prylarna. Och då passar inte säkerhet automatiskt in i den ekvationen. Och då måste vi börja tänka, men vi kanske måste börja ställa lite krav. Vi har ju till exempel det här med CE-märkning av elprylar som ska förhindra saker och ting att börja brinna. Så att huset brinner ner. Vi kanske ska tänka lite grann här också. Vad är minimikravet? Hur länge ska det komma programuppdateringar? Om mitt kylskåp har en livslängd på 5 år och leverantören slutar uppdatera programvaran efter 3. Ska jag slänga ut mitt kylskåp då? Eller ska jag dra ur sladden? Eller koppla ur? Eller hur var det nu man kunde göra? Det här är saker som konsumentverksamheter och konsumentorganisationer i Europa måste ta tag i, och det är ganska snart. Och jag vet ju att väldigt många pratar om det.
att man borde göra det, men vi har inte riktigt kommit dit. Och ibland är det ju så att vi konsumenter eller företag, vi kan inte säkra upp alla de här enheterna, de nätverken som vi tar in och kopplar upp. Och det ger ju våra cyberbrottslingar och våra cyberterrorister tillgång till och möjlighet till att ta gisslan med inte mer än en enda osäker enhet. Det är ju så här, det är det som är så orättvist med det här med informationssäkerhet. En angripare behöver bara hitta ett enda litet hål, en svaghet för att komma in i er miljö, i era system, i era hem. Medan jag som jobbar med säkerhet till exempel, jag måste skydda hela kinesiska muren och kunna se till att ingenting är svagare än någonting annat, utan man har en helhet, en bild. Det här akvariet illustrerar någonting som hände på ett kasino i Las Vegas. Man har, ni vet, jag vet inte hur många av er har varit på kasinon. Ja, men då känner ni till att det är en väldigt behaglig miljö. Det är dämpad belysning, mjuka mattor, inga klockor. Inga fönster. Det ska kännas som man vill vara där för evigt och bara bränna pengar. Och man har akvarier med fina fiskar. Och det är klart att de här fiskarna, om de började flyta upp och ner, så skulle det kanske påverka spelintresset en smula. Och då så var det ju han som skötte om akvarierna då, som tyckte att det här var ju ganska jobbigt. För man måste ha rätt temperatur och rätt saltmängd och vad det nu var. Så han satte i en termostater. Trådlösa termostater i alla akvarier, så kunde han faktiskt sköta dem från en enda punkt. Jättesmart förstås. Och så anslöt han det till det trådlösa nätverket, vilket visade sig vara deras administrativa nätverk också. Och det tog verkligen inte många förrän cyberbrottslingar hade hittat den här anslutningen. För allt som ansluts till nätet syns på nätet. Och om det syns på nätet så kan det utnyttjas om man inte skyddar det. Här hade man inte skyddat det. Så brottslingarna tog sig in via termostaten och akvariet, administrativa nätverket, in i databasen, tog ut information om alla storspelare på det här kasinot. Resten är okänt vad de gjorde med det och vad de använde det till. Men det är sånt som händer om man inte tänker. Vad händer om jag gör så här? Sen har det hittills handlat mest om brott i syfte att tjäna pengar eller stjäla information som går att omsätta i pengar. Och nu har vi då möjlighet numera. Man tänker så här, ja, men de som jobbar inom läkemedelsbranschen med medicinutrustning, de kan ju det här, eller hur? Och de är ju duktiga på säkerhet. De ska ju hålla oss vid liv, kan man ju tänka, eller hur? Nej, så är det inte. För deras utrustning är också sårbar. Det var en grupp forskare från Medical Device Society Center, Security Center, inte Society. De hittade sårbarheter i den trådlösa kommunikationen mellan en pacemaker och sjukhuset. För de här små grejerna som håller folk vid liv eller ser till att takten är schysst och sådär, de skickar information på nätterna över till sjukhuset som talar om att det här var en vanlig dag på jobbet och de bråkade lite eller vad de gjorde, vet jag, hennes och hans eller hans hjärtfrekvens gick upp en bit. Och ja, mycket kan en sån här hjärtmonitor berätta. Men man hittade då sårbarheter i den här kommunikationen som innebar att någon kunde inaktivera den på distans medan de sitter i en patient. Man återkallade en 500 000 pacemakers. Ni kan ju fatta, liksom, de sitter ju någon. Så återkalla dem innebär att 500 000 människor måste ta sig någonstans och få en programuppdatering. För det visade att man behövde, tack och lov, inte byta dem fysiskt. Man kunde uppdatera programvaran. Läskigt. Och det här var en klass 1 återkallelse kallas för. Det är den värsta sorten liksom. Och det var för att fruktan av en viss svaghet i enheten, det här har jag översatt lite fritt, men jag tycker det var så underbart och rolig formulering, skulle kunna missbrukas för att tömma batterierna eller till och med byta stimuleringsfrekvens hos patienten, vilket resulterar i yrsel, svimning och till och med död. Och så skrev de under. Och det här är naturligtvis väldigt bra att man kommer på det. Även om det är efterhand. Men då hade man väl kunnat förvänta sig att man hade kollat det här lite innan, skulle jag tro. Men så är det inte. Så man ska inte ta någonting för givet. Och man ska inte lita på någon. Alltså, eller så här, lita gärna på någon, men kontrollera att det är okej.
Det här är Pontus Jonsson som jobbar på KTH. Han har ett gäng studenter. De hackade robotdammsugare och det tog dem ungefär 10 minuter. Och de är inte ens särskilt liksom välutbildade programmerare, utan ja, ganska lätt. Och så kan man ju tänka sig, ja, men vad är poängen med det? Jag bryr mig väl inte om man hackar min dammsugare. Det finns två olika problem med det här. Det ena är att om man hackar tillräckligt många dammsugare och gör dem till zombier, då kan man använda dem och all annan utrustning för den delen som är hackad som ett vapen riktat mot andra i en överbelastningsattack till exempel, så man ser till att någonting inte är nåbart längre. Det andra är att de här små pryttlarna, som det var ju Harper Reed som pratade om dem, inte för att de vill ta livet av er, men de kan också åka runt och filma. Och de har kameror. Och filmar de då vad som finns hemma hos dig, så kan man ju också ge någon en hint om det ens är värt att bryta den där dörren eller inte. Om det ens är värt att göra ett hembesök, som det så fint kallas. Och det nya paradigmet, det är att vi ska inte tänka i termer av skydd. Eftersom skydd är egentligen, jag ska inte säga att det är meningslöst, men det är bara halva myntet, halva ena sidan av myntet. Vi behöver det här nya paradigmet, och det är det som Jenny sa också. Vi är alla hackade. Och om man mot förmodan inte är hackad, så är det lika bra att agera som om man vore hackad. Och om inte annat så blir det ett faktum förr eller senare i alla fall. Och vad kan man göra då? Ja, men om man tänker på det, sårbarheter. För 10 år sedan då fanns inte det att vem som helst kunde sitta var som helst och angripa ett helt lands elnät med väldigt små resurser. Hotet har blivit väldigt asymmetriskt. Och tänk då att vi har en Android, om vi nu tar den här stackars Android-gubben som exempel. En väldigt spridd operativsystemprogramvara i väldigt många enheter. Om man hittar en sårbarhet i en, så kan man ge sig 17 på att det är miljoner andra som har samma sårbarheter. Och då blir risken, den aggregerade risken blir ju så oändligt mycket större, och man kan slå ut inte bara en telefon utan miljoner telefoner. Och vi bygger digitaliseringen idag på att allting ska vara uppkopplat, sammankopplat, men vi saknar förmåga att applicera ett adekvat skydd. Vi tar för givet att det bara funkar. Det här är sökmotorn för Internet of Things. Det är en kille som heter John Madley. Han har byggt den. Han hjälper till genom att faktiskt visa via showdown hur synlig du är på nätet. Din maskin, din utrustning, dina system, din fabrik. Han började med power plants, alltså kraftverk, och illustrerade att ni har uppkopplingar mot nätet som är helt oskyddade. Det här är en IP-adress. Man kunde till och med gå in där och labba och ställa om saker. Det är vissa som har testat det. För några år sedan så var det ju en artikelserie i DN, jag vet inte om ni kommer ihåg det, där man öppnade och stängde dammluckor i ett kraftverk i norra Sverige. Man ringde i kyrkklockor, man låste upp dörrarna på polishuset och vad det nu var för någonting. Och det här är ju för att vi inte riktigt fattar hur nätet fungerar. Och om man nu ska göra en sån här pryl som ska kopplas upp och kopplas ihop, så måste man faktiskt fatta hur det fungerar. Det som syns på nätet, det kan man också komma åt på nätet. Det här är en visualisering från en sajt som heter Information is Beautiful. Och det är de här världens största data breaches, alltså läckta uppgifter. De största hacken, säkerhetsförluster. Det är bara större än 30 000 poster. Och jag vet inte om ni noterar där. Vi har ju faktiskt kvalat in här. Vi har Vårdguiden där uppe och vi har Transportstyrelsen här nere. Och sen har vi alla möjliga, en stor blandning av olika typer av företag, organisationer. Ingen kommer undan. Det spelar ingen roll. Även om man kan tycka att, jag menar, Marriott, herrejösses, en av världens största hotellkedjor. De borde ha en hel liksom avdelning bara med säkerhetsmänniskor som tänker på såna här saker. Att information som vi har om våra kunder är verksamhetskritisk. Alltså borde vi se till att skydda den på det bästa sätt som vi bara kan. Men inte ens de klarar av det. Eller bryr sig. Eller fattar vad det innebär.
Här kan man också kolla genom att mata in sin e-postadress så kan man se, har jag varit med, har min mailadress varit med i någon av de här många hacken som har varit? I någon av alla de här läckta lösenordsdatabaserna? Och nu ska man, den här informationen kan vara lite svårtolkad, för ibland är det så här att ja, det här hacket var för ganska många år sedan och du kanske har bytt för att du visste att de hade blivit hackade. De kanske hade skickat ut ett sånt här mejl, ni vet, kära kund, vi har haft otrevliga påhälsningar av kriminella människor som inte förstår att det här är våran egendom och inte deras. Och vi tar det här på fullaste allvar. Ni vet, bla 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 bla. Och sen så har de fortfarande inte, bara någon halvår senare så de är hackade igen. En del har ju verkligen problem. Och våra tjänster läcker som såll. Det är ju så. Så låt oss prata om lösenord då. Det här är då exempel på de 10 vanligaste lösenorden som förekommer i de här hackade databaserna. Men alltså hörni, kom igen. Och du kan gå så långt som till de 100 vanligaste och fortfarande känna, nej men alltså vi är inte bra på det här. Vi kan inte göra säkra lösenord. Det här var 2018. Vi kan lägga till att bland 100 i topp då så kom Donald. Nummer 23. Överraskande, eller hur? Han är ju ändå president. Och året innan så var det Star Wars. För då kom den nya filmen, då kom den in som rookie där på 60:e plats. Och året före det så var det Dragon. För då var det Game of Thrones som var det stora. Så vi har inte jättemycket fantasi, vi är inte särskilt duktiga på det här. Och vi återanvänder dessutom samma lösenord till flera konton. Ja, det är dömt att misslyckas, det är bara att inse. Men varför inte då säga så här, ni ska ha minst 15 tecken i lösenordet. Men ni kommer aldrig mer behöva byta, eller inte all, i alla fall inte regelbundet, i alla fall inte var tredje månad. Utan ni behöver bara byta om det har blivit röjt. Ni tror att det har blivit röjt. Eller om ni av någon anledning har råkat dela med till någon. Eller plötsligt kommer på att det här har jag ju faktiskt använt någon annanstans. Men med ett så långt lösenord så löper ni väldigt, väldigt, väldigt liten risk i att hamna i de här databaserna. Bra sätt. Och då kan vi också sluta tvinga våra användare att byta lösenord. För det är kontraproduktivt. Om det är så att ni fortfarande håller på med sånt i era organisationer, gå hem och väck lite debatt. Jag kan förse er med massor med ammunition. Det finns forskningsrapporter. NIST har kommit ut med en ny rekommendation, alltså den amerikanska standardiseringsorganisationen. Det finns väldigt goda skäl att inte tvinga folk att byta lösenord. Men som sagt, alla kan drabbas, oavsett storlek. Och det är ganska skönt att veta att brottslingarna, de diskriminerar ingen. Det är ju så här också att de här ökade frekvensen av cyberattacker riskerar ju att underminera vår tro, vårt förtroende för digitala lösningar och hämma digitaliseringen. Ju fler såna här skandaler som dyker upp där man inte gör rätt, ju fler gånger kommer folk tänka, men kan jag verkligen lita på att myndigheten X eller företaget Y gör det de ska med min information? Ja, idag vet jag inte. Och jag vet heller inget bra sätt att ta reda på det. Och det är därför som det är så himla bra att använda unika lösenord till allting. För då behöver man ju inte fundera så mycket. För har de blivit hackade så spelar det mindre roll än om jag återanvänder samma lösenord överallt. För det är det första som händer. De som angriper går runt på alla kända tjänster och ser om du använder samma lösenord någonstans. Och en aldrig sinande ström av appar hittar sin väg till våra mobiltelefoner. Och vi tycker ju att det är jätteroligt, eller hur? Slå ihjäl karameller, skicka arga fåglar. Jag vet inte vad som är. Alltså, jag är väldigt dålig på det här. Som jag sa, jag är lite dinosaurie. Jag är fortfarande på karamellerna. Liksom. Jag har inte kommit längre än så. Det finns säkert mycket nyare och roligare saker. Men det viktiga här är kanske, alla appar får ju kanske uppdateringar ett tag. Men efter ett tag så minskar intresset för apparna och då minskar utvecklarnas intresse för att underhålla apparna. Och då plötsligt har man en massa appar liggande som man inte använt på ett halvår men som faktiskt har sårbarheter. Därför att det finns inga buggfria programvaror. Det är bara det att man inte har upptäckt buggarna än.
Och är det så, ju mindre attention som en app får, desto mer är större sannolikhet att någon hittar en sårbarhet och sen så har man hittat en väg in. När städade du telefonen sist? Var det ett halvår sedan? En månad sedan? Ja, bra. Gör det. Ta bort sånt som du inte använt på ett tag. Det gör ingen nytta. Och sen ladda inte ner vad som helst. Bara under september i år, 2019, avslöjade forskare totalt 172 infekterade appar i Play Store. De är alltså godkända, ligger i Play Store, innehåller skadlig kod. Och 172, ja men hallå, hur många tusentals appar finns det inte där? Vad är risken för att jag ska välja just en av dem? Ja, men då inte den värsta delen. De här apparna hade fått ihop över 335 miljoner installationer. Och då börjar man känna liksom, aj, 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 det här var inte bra. Nu har man rätt många sårbara telefoner eller devices där ute. Och du har ju ingen aning om var de här apparna egentligen kommer ifrån och vem som ligger bakom dem. Och vi litar på det här. Vi litar på apparna, vi litar på våra butiker, vi litar på operativsystemet. Men man kanske ska vara lite restriktiv ändå. Man måste ju inte vara först med det senaste. Och hur kul är det egentligen att bli förstörd i 2 minuter om risken är att du blir av med all din information? Man kan ju försöka ändå se till att man begränsar rättigheterna som en app får. Och att man kanske tar ändå den här, slår på det här i mitten och sen säger, nej, jag skiter i det. Sen är det ju också så att det är många som driftar andras system. Det är också ett väldigt frestande mål för hackare. Här ska man komma ihåg igen. Aggregerad risk. Varför skulle jag ge mig på ett företag och hacka det? Om jag kan hacka en molntjänstleverantör och komma åt 45 företag med värdefull information. Cloudhopper är en sån här där man infiltrerade företag. Man kom åt värdefull information från minst 45 företag hos en sån här molntjänstleverantör. Det här är naturligtvis sant. Vi människor är buggiga och därför är det kanske inte där vi ska försöka rätta till oss, utan vi ska kanske försöka hitta andra sätt. Det vill säga göra säkrare produkter, ha mer begränsade behörigheter för både appar och användare, segmentera nätverk, se till att man minimerar skadan. Sen är det så, vi har ju ett exempel nu, 2 för detta Twitteranställda som står inför rätta i Kalifornien för att de hade sålt information till Saudiarabien. De hade kartlagt dissidenter under ett par års tid. 6000 användarkonton som de har samlat på sig information om. Så där är också väldigt, väldigt svårt att skydda sig mot. Men det är mänskligt att fela. Vi måste fundera på också det här med, det är klart att det är folk, men det är också andra saker som gör att vi blir hackade. Om vi bortser från risken att bli hackade och inte gör våra riskbedömningar, då är det som att stoppa huvudet i sanden. Vi låtsas om att problemet inte finns. Och jag tycker också att vi ska tänka på vissa saker som vi inte ska lita på. Alltså som jag sa, man kan lita på, men kontroll, förtroende är bra, kontroll är bättre. Lita inte på mejl. Kolla först att det är okej. Lita inte på sociala medier. Lita inte på sms:et som kommer. Lita inte från mejlet från Skatteverket eller banken. Lita inte på den här vänliga rösten i telefonen som vill att du ska lämna ifrån dig ditt lösenord. Lita inte på internet. Jo, det är klart vi gör. Det bästa sättet att se till att internet blir säkrare är att inse att det inte går. Man kan bara göra sitt bästa för att skydda sin egen miljö. Dåliga saker kommer att hända, det är ingen tvekan. Men konsekvenserna ska bli så små som möjligt. Det är det vi ska försöka sträva efter. För det kommer att hända dåliga saker, absolut. Men det är dags att sluta vara naiv när det gäller informations- och cybersäkerhet. Och det är många som kommer att åka dit om man är det. Tro inte att ni inte är en måltavla. Det är ni, av olika skäl. Och därför är det viktigt att inte bara vara reaktiv utan proaktiv. Vad är det du kan göra innan? Och sen så ska vi inte heller bara vara mediokra. Vi ska bli duktiga på det här. Läs på, lär er, tänk, agera, reagera. Allt det här är så otroligt viktigt. Att vi inte bara gör saker och ting av slentrian eller att vi gör saker för att vi tror att någon annan har tänkt. Det vill vi inte. Tack.
Hej. Hej. Du låter försiktig. Och jag kommer med en sån här motgåva. Jag låter lite försiktig för jag är skräckslagen. Nej. Om jag ska vara helt ärlig. Så jobbigt. Nej, men ju mer man vet desto mer kan man göra åt det, eller hur? Om man låtsas som att det är ingenting så då gör man ju heller ingenting, eller hur? Ja. Jag har frågor. Ja. Okej, det här är min första fråga. Vems ansvar är det liksom att ta itu med det här? Allas. Om det är ett 600 miljarder dollars globalt problem så känns det som att det här pågår på ganska många nivåer. Men det känns också som att det är lite... Jag menar, jag ska ju förstås liksom styra upp mitt eget hus. Men det känns ändå som att lite grann så är jag på något sätt inte... Det är liksom inte i min makt att reda upp det här. Nej, men det är det ju inte. Utan vad du kan göra det är att göra det bästa för dig själv, ditt hem, din miljö. Man kan sätta upp olika nätverk för hemma till exempel så att man har prylar på ett nätsegment och man har det andra på ett annat segment. Men det här kräver kompetens. Eller leverantörer som är duktiga på att ge dig den här listan. Så här gör man. Jag vet inte hur många av er som har fått den listan, men jag har inte sett den hittills kan jag säga. Jag tror att vi måste kräva mer av de som säljer produkter och tjänster till oss. De måste hjälpa till. Annars kommer det här inte bli bra. De har allt att förlora på att saker händer. Vi har också mycket att förlora på det. Ja, jag har faktiskt skrivit upp här. Leverantörerna måste bli bättre, som du också nämnde tidigare. Och då tänkte jag lite vilka leverantörer är det här. Så internetleverantörerna är en. Ja, och de har kommit väldigt långt. Mm. De är duktiga. Till exempel de som vi använder mejltjänster. De är väldigt duktiga på att filtrera bort trasiga mejl eller phishing-mejl. Men nu har vi de här prylleverantörerna då. Det är ju nästa. Liksom. Det här är lite roligt tycker jag. Vi har under 30 års tid lärt oss hur vi gör våra persondatorer säkrare. Kommer ni ihåg? Det var ju kaos i början. Det var ju botsektorvirus och det var trasigt och blåskärmar och hej och hå. Det hände ju massor med saker. Och så har vi successivt lärt oss hur man gör det här bättre och bättre. Lärt oss att ställa krav, högre säkerhet, bättre tillgänglighet. Och sen kommer Internet of Things, då slänger vi ut alltihopa och så börjar vi om. Ja, jag hänger ju fortfarande fast vid alltså min router, att uppdatera min router. Men den har jag ju fått från Telia. Jag vet inte, den sitter ju i ett skåp. Jag vet ju inte hur man gör det. Nej. Och min kille kanske vet hur man gör det. Vi har den arbetsfördelningen hemma, att han får lösa de problemen. Jag är bra på många andra saker. Men det är ju alltså så här, när jag har bott själv så har jag ju ansvaret för att koppla in allting och sådär. Och då får man ju en instruktion. Mm. Och den fixar jag ju att följa. Men jag förstår ju inte vilka andra frågor jag skulle kunna ställa. Jag vet ju inte vilken information... Alltså jag förstår liksom intellektuellt vad du menar när man säger att man kan ha olika sektorer i sitt nät för olika grejer. Men jag fattar liksom inte vad jag ska börja leta en gång. Nej, men jag är helt med dig här. Och jag tycker att det är en svaghet. Jag tycker att, som sagt, leverantörerna måste kunna göra mycket, mycket mer här. Mm. Ta till exempel, jag har ett kabel-tv-leverantör hemma. Mm. Där slutar tvn att fungera efter ett tag. Man får aldrig någon förklaring. Men man fattar, man drar ur kontakten i 10 minuter och sätter i den igen. Då kommer en uppdatering. Så det är lite så här, stäng av, slå på. Men så funkar det inte i routervärlden, så vet jag i alla fall. Nej, tror du att de uppdaterar min router eller behöver jag ta tag i det här? Ingen aning. Det är antagligen måste jag ta tag i. Jobbigt. Okej. Och du sa också något annat här tidigare som var så himla bra. Att det här är ju så svårt för att vi inte riktigt fattar hur internet fungerar. Och så sitter jag där lite så kallsvettig av skam. För igen, som jag sa innan, jag har varit på internet sedan mitten av 90-talet. Jag tycker jag är ganska kompetent. Och jag har ju en sån allmän uppfattning om hur internet fungerar. Jag har varit i CERN och tittat på Tim Berners-Lees gamla dator från utsidan. Det är en helt vanlig dator, sjukt ointressant. Men jag vet ju liksom inte på den här nivån. Så det här är ju ett folkbildningsproblem. Och här sitter ju nu bibliotekarierna och de andra folkbildarna. Och vet kanske inte riktigt heller hur internet fungerar. Här står en folkbildare. Precis. Och då är liksom... Det här behöver vi ju på något sätt lära oss i skolan. Jag tycker vi pratar ganska mycket om så här, vem behöver lära sig programmering. Och vi pratar väldigt lite om hur fungerar internet. Var ska man lära sig det här? Var ska jag lära mig det här när jag ska barn lära sig det? Dels kan man ju börja hos oss. Att botanisera bland det vi gör. Internetkunskap.se är ju en källa till sån kunskap. Sen finns det ju, tack och lov, på internet väldigt mycket gratis information. Och tillgå just att försök googla bara hur funkar internet. Jag lovar, ni kommer få massor med träffar. Allt från barnböcker till liksom avhandlingar, så här funkar det. Och det är samma sak när man kör bil. Inte fastän behöver jag veta exakt hur explosionsmotorn fungerar och den exakta balansen mellan luft och bensin för att det ska bli riktigt, riktigt bra. Men jag måste ju ha ett hum om i alla fall. Att om jag inte tankar så slutar det funka. Ja.
lite så. Okej, sen så är det här med vem som ska ta itu med det här. Så jag är lite orolig över att du nämnde konsumentorganisationer. Mm. Vilket är fantastiskt förstås. Det är klart att konsumentorganisationer ska gå på särskilt Internet of Things. Men nu tänker det är en väldigt så här nordisk inställning. Men borde inte regeringen, borde inte myndigheterna styra upp det här med reglerna? För jag menar, det är ganska stora problem. Om det handlar om att någon kan få mitt hjärta att sluta slå, så jag menar, jag älskar råd och rön, men är det liksom de som är rätt motpart i den här processen? Ja, men alltså jag tycker man ska inte ta till lagstiftning det första man gör. Det är ett väldigt trubbigt och fyrkantigt instrument som faktiskt riskerar att lägga en våt filt över hela innovationsvärlden om vi gör det. Så det är inte den enda man ska börja. Man ska lagstifta om saker när man inte hittar någon annan utväg. Och det finns egentligen väldigt mycket bra initiativ, standardiseringar, konsumentkrav, specifikationer över liksom vad är det, motsvarande 220 volt fast på säkerhetssidan. Liksom. Det här behöver man ha. Den här specen ska vara uppfylld. Här har vi organisationer som kontrollerar att det är så. Och därför får du sälja på den här marknaden till det här priset. Det vill säga det är någonting som myndigheter befattar sig med, ja, men som man sköter på en annan nivå än lagstiftning. Jag tror inte att det är en politisk fråga sådär. Liksom, att jag tror inte regeringen kan övertyga på det sättet. Det kanske faktiskt ger en öppnare möjlighet, för här finns ju saker som man då kan göra i det civila samhället till exempel för att pressa på de här. Sen ska man inte glömma, jag menar, där har man ju faktiskt ändrat sig lite nu. Vad heter nu då? Visionen om svensk digitalisering. Sverige ska ju bli, målet är att Sverige ska bli bäst i världen på att utnyttja digitaliseringens möjligheter. Eller hur? Och då så var det väldigt många, inklusive mig själv, som började ställa frågan, men till vilket pris? Är vi beredda att offra vad som helst, eller vill vi ha också säkerhet? Ska det ske på ett säkert sätt? Och nu har man ju då modifierat det här lite, så nu lägger faktiskt Ygeman till. Och det måste ju ske på ett säkert sätt. Så. Ja. Och det är rätt. Det är klart att vi ska bli skitduktiga på det här. Vi är redan väldigt duktiga på digitalisering. Men vi måste göra det med kvalitet och med säkerhet. Annars, jag menar, vem som helst kan bli världsbäst på någonting som inte är kul. Avslutningsvis så skulle jag vilja ställa en ganska konkret fråga. Och det handlar om ett bra lösenord. Och jag har fått lära mig en metod för att hitta på ett bra lösenord. Nu tänkte jag att jag testar den på dig. Ja, gör det. Och sen så ser det bra. Den går till så här. Man väljer ett väldigt långt ord som adventskalender till exempel. Någonting som man kan komma ihåg. Men man får inte använda ord som är vanliga ord. För de kan ju finnas i någon lista och det är hur lätt som helst att knäcka. Liksom. Så då ska man bara byta ut några stavelser till några helt andra stavelser. Så kanske det är schmadvensflabländer. Men det kan man fortfarande komma ihåg, för det låter lite som ett ord. Och sen måste man ha några siffror eller specialtecken, och kanske man kan välja sin mammas telefonnummer från 80-talet eller någonting sånt, och välja några siffror från det, för det är ju inbränt i hjärnan för evigt. Och det kommer ju ingen annan någonsin att veta, för man är den enda människan i universum som känner till den här sifferkombinationen. Och sen kan man använda det som lösenord. Är det ett bra lösenord? Schmaladventsflalender, vad det nu är. Nej, varför inte? Nej, men därför, för det första ska du komma ihåg den här. Vad var det för recept jag använde nu? Vänta lite nu här. Alltså jag kan ju inte ens komma ihåg fyra siffror ifall, kom igen. Det där blir alldeles för komplicerat. Och varför ska du bry dig om att försöka komma ihåg det när du kan använda en lösenordshanterare som både kan göra bra och starka lösenord åt dig, olika för alla tjänster, och du behöver ens inte se dem någonsin. Alltså självklart ska jag ha en lösenordshanterare, men min lösenordshanterare ska ju också ha ett lösenord, så ett måste jag komma ihåg. Ett måste du komma ihåg. Då kan du använda Snabrunkkalendern. Ja, precis. Flintarbrett gnabarna. Ja, visst. Nej, 2012. Alltså, så här, ord baklänges är lika osäkert som ord framlänges. Mm. Vi skulle ha varit på passwordcon, hör jag här borta. Vi har gått igenom det här. Alla som säger att de har en metod. Nej, det har ni inte. Och den är definitivt inte omöjlig att knäcka. Så vi är ju urusla på att hitta på lösenord. Det är så. Så använd inte hjärnan, för den är inte bra på det här. Slump är inte våran grej. Och ska vi ha slump, då ska vi ju också försöka komma ihåg att det var... Nej, men nej. Okej, okay. Så... Men vi ska fortfarande komma ihåg ett lösenord. Eller okay. Två, kan jag tycka. Mm. För det är också så här... Inte ens lösenordshanterare är immuna mot att det händer saker. Så jag brukar säga att lösenordshanterare, lösenordet måste du ha utanför, för det blir lite konstigt annars. Sen måste du ha till din mail. Det vill du gärna ha nära hjärtat. För det är ju dit alla de här nya lösenordsuppdateringslänkarna kommer om någon har klickat, glömt lösenord. Mm. Om någon har kapat din mailbox
Då börjar de med att klicka runt och begära ut nya lösenord. Ändrar alla dina lösenord i alla tjänster du använder. Och vips så var du av med din digitala identitet. Det är inte roligt. Så det kan man undvika. Så de två kan man försöka komma ihåg. Men det är ändå färre än de 200 som jag har i min lösenordshanterare. Det är sant. Ja. Det känns som att det här är, ja, så man får helt enkelt hitta på en helt slumpmässig eller generera en slumpmässig, två slumpmässiga lösenord. Och de måste man memorera. Och om man klarar av att memorera sin mammas telefonnummer på 80-talet så måste vi ju fortfarande ha kapaciteten att komma ihåg två lösenord. Ja. Jag tänker eller att det måste så vara underskatta möjligt. Inte papper och penna. Det är inget fel i det, bara man förvarar det på ett säkert sätt. Uh-huh. Du lägger ju inte liksom 100 000 spänn på skrivbordet och går på lunch. Heller. Nej. Det är samma sak här. Förvara det är också, dem på ett bra precis. Sätt. Precis. Och sen så är det här med den mänskliga faktorn. Men det är bra om någon annan människa vet var det här lösenordet finns. Det är också bra. Utifall att något skulle hända. Ja. Ja. Det är svårt, men det är inte olösligt. Det var jag tar med mig. Jag är mycket mindre stressad nu än jag var när jag steg upp här. Tusen tack. Här är choklad. Tack så jättemycket, Anna-Marie.